Mr. P, Mr. P, gör vad han vill, vi snackar livskvalitet. Mr. P, Mr. P, vart är man? God morgon. Vad varmt det är då. Morgon, gus. Morgon. Morgon, Basse. Hej då. Ja, du kör idag igen. Ja. Hatten är på. Någon är 20, jag tar bort hårsnodda. Har du gjort det? Ja. Vad fan? Fast har gömt den där, vad fan det är frågan om. Var ska vi nu, Annika? Nu ska vi till Öland. Öland? Ja, men. Är du taggad på Borgholm? Ja, men jag tror. Jag tror. Synd du? Ja, fint. Ja, fint. Jag måste ju säga att jag är jävligt imponerad av Karlskrona alltså. Ja, fint. Riktigt nice. Ja. Okej, Annika, om du får säga hur många husbilar du tror att du har hälsat på den här semestern hittills. Hur många tror du att det kan vara? Det är väl upp på 500-600. Ja, Annika. Det är rätt stöligt. Det tror jag. Jag har nog miss en eller två. Och de flesta hälsar tillbaka? Ja, men. Det är brödraskapet. Ja, det ligger i blodet hos oss husbilschaufförer. Det är så gammal. Det är det. Det här är väldigt viktigt. Det här kommer det skratta ihjäl sig åt på jobbet. Mellan fingrarna. Snitt bränner sig när den ligger och spretar, vet du. Jo, jag tror det tycker att det är... Som man kör. Grattis! Ja, vad grattis sa jag. 8 år. Jag håller på lite. Gammal så glad att du fyller år, sa jag. Jag är så glad att du fyller år. Jag pratar med Molly nu, hon fyller år. 8 stycken. Stor gumma nu. Hej! Hej! Ska jag ta den? Ska jag ta den? Nu kommer jag ta den! Avspring då! Tjena! Gröna skjuta. Låda gått under. Ja. Vi tar med den in istället. Ja, det kan vi. Nu har Micke fixat lådan. Jävla schysst han var då. Ja, det. Ja. Han stod ju fan och höll på i en kvart där och så säger han, nej men det bjuder vi på, det är semester. Men så sa nej det gör vi inte alls det. Det här betalar vi för. Och vi nästa jävla funkar, vi betalar. Sån här service är inte gratis. Ja men det är ju världsklass. Det här levereras gus. Gus, vad har vi gjort? Nej, Kallinicke kom i kurv där va. Böttgas, så överslåda på besiktlåda, bara rätt skett i kylskåpet. Och gick av på Härta. Excelbygg. Ja. Shootout till Excelbygg i Kalmar då. Helvete vilken service. Ser du det Micke? Du är en riktig klippa. Shootout till er ifall ni kollar bröder. Ni gjorde bara semester. Ja, bra. Mäktigt. Ja, riktigt mäktigt. Här ser du, ska du få lite bilder. Hur det ser ut nere i Sverige. Gubbin. Han. Ge fan är det där! 80-vägen va? Är det? Ja. Vad fort kör vi då? 15. Oj, fan djur. Men... Där flög han iväg. Velången. Nej, vad fan ser du inte eller? Du är så jävla kärig här. Kommer vi och trevlig fan ingen hälsar tillbaka. Gul bil. Den där är väl för fan grön? Den där är gul. Question. Den där är gul. Gul. Den är grön. Den är gul. Vi ser ett Borgholmscentrum. Vi ser en... Åh, det är du. Jävlar. Bärgatan. Helvete så fin. Åh, nej. Ja, som en riktig så här amerikansk pizza. Kolla vad tjock han är. Ja, han är riktigt tjock. Som en gorbis i botten. Men pizzan går inte. Hur god han då? Det var den bästa att äta, tror jag. Vad är det på då? Bacon, rödlök, räkor. Du blir ingen mätt då, eller? Fy nej, det är han blir segrar dig. Nej. Du äter ändå nu bara. Bara för att äta dem. Så länge är god mat. Men du har ju ätit upp här, fast du har pröv fram. Kommer ni? Riktigt. Ja, lika bra rör från höger räck på, eller? Så
god, Robert. Check med brun. Det är gott och sol, Nicke. Nu är du alltid i paradiset, va? Det passar mig. Fina dagar. Länge lever långburken. Har du byggt här nu av bast? Byggt mig i egen börjesfäll. Ja, direkt en sömn och tv, och då är bast iväg. Jävlar! Är det några tre på hem på konferenscentret här eller? Möde är tid. Eller ja, det är med Fortnite Creative där. Ja, det gjorde du bra. Det gjorde du riktigt bra. Jag ser inte bast. Bast. Ja. Vi är på väg. Vi är bara. Vi är denna. Grov. Ja, det var det bubbi sa. Men mamma ser. Så klart. Ja. Så lite middag igen. Det är hårt på kraften när jag ligger på topp. Jag tycker det åker också. Och fy fan vad god den var. Nej, det flög ju. Färja är bartendern över campingplatsen. Sitter. Ja. Var den god? Ja, jag har inte slutat med det. Det bara pumpar ut groggar, getingar. Det här är Jackass going Buddy Holm. Filmar han igen? Fan vad gött att vi hade en pool förresten. Ja, lite lift. Det glömde vi att filma när vi gick hit, men nu har vi bad. Morgon är här han bubben. Vad ska morgon göra? Morgon är bada i poolen och nu ska hon dricka alkoholhaltiga drycker. Ja, nu börjar jag bli jätteglad. Bast extern hade ett blåmärk på benen, ja. Jag var borta för fotbollen i 3 veckor. Men du går ju så där nu, Nicke. Vad har du gjort? Jag har lite skavsår. Fy fan, vilken blick jag har då. Vilket hår du har. Åh, shit. Chris Ronaldo. Ja, då är vi på väg till Vangen då. Efter en tur i poolen. Jäklar, vilket ställe ni. Är det världsklass? Ja, det är det. Där bor vi. Solsidan. Solsidan, ja. 516. Ja, fan. Här bor vi. För jag är kongen av campingplatsen. Ska vi se trolleritrick? Ja, kör då. Jag vet att det är ett mycket med det. Ja, är det ett nytt trolleritrick nu? Ja, kör då. Nej, men vad sitter det där och nyfiken med, sa jag. Det är jag, sa jag. Ljus. Ja. Missa en fläck. Håll käft, sa jag. Det här är ditt jobb. Fy fan. Ut och köpa lite mat. Kvällsmaten ska in. Dagar här på dagar. Hej Bast. Ja. Jag tröllde för dig igår, vet du, kommer du ihåg det? Ja, just det, ja. Brynolf. Ska jag trölla fram 4 öl eller? Gör det. Fan vad gött det bor. Sinde, din tur är knapp idag. Ja. 1, 2. Det är... Vad fan? Ja då, idag blir det en liten pasta rätt till pappa. Ja, men mamsi, hon slår på stort hon. Ja, börjar det. Blomman såg samma. Mycket god.
Det här är ju slut för fan. Man är ja. Ska du ha cirat? Jag tänkte. Jasså? Ja. Det här är ökänt det. Jag tänker på det. Jag rör inte livsynen, jag rör huvud. Jag vill också ha... Skål när jag var liten. Jag blev singel. Jag är glad att vi ser till varje sted. Jag har ingen koll i axeln. Min tid kommer. Min tid kommer. Såja! Såja! Så ses vi imorgon. Imorgon är sista va? Ja. Lite blöt kanske. Imorgon, vart vi ska imorgon? Jönköping. Ska vi till Jönköping? Tror Jönköping. Jag. Tror jag. Sista stöpet på roadtrippen va? Så imorgon är alltså sista vloggen då. Ja. Vi ses imorgon då. Kom här. Tune in. Sista imorgon. Puss och kram.